Titta, det här blev perfekt. Ja, vilken publik. Vi kan komma in lite till. Kom. Ja. Så, då kör vi, hörru. Jajamensan. Det är sommar, det är högsäsong för ficktjuvar. Ja, de flesta ficktjuvar som åker dit, de gör det för att de fångas med bevismaterialet på sig. Den smartaste ficktjuven jag någonsin har hört talas om var en gammal legend som heter Seb. Han gick bort för ett par månader sedan. Men han brukade skriva sitt namn och sin adress på ett kuvert. Och sen när han stal någonting så var det bara att stoppa ner det i kuvertet och posta det och skicka hem till sig själv. Så i det här fallet så skulle Seb ha stulit min klocka och lagt i kuvertet. Han kanske stal min ring. Du måste ta ner. Ja, en vanlig ficktjuv skulle ha stannat där. Men Seb var så skicklig att det sett han kunde stjäla örhängen från folks öron. Örhänge? Ja, och sen så självklart kontanter. Det allra vanligaste som ficktjuvarna tar. Så. Och med allting nere i kuvertet så var det bara för honom att stänga kuvertet ordentligt och lägga det på posten. Bytet kommer hem dagen efter. Tyvärr gick Seb bort här om månaden och det finns idag ingen ficktjuv skicklig nog för att utföra en sådan stöld. För Katrin har fortfarande sin ring. Hon har fortfarande sitt örhänge. Jag har fortfarande min klocka. Och fortfarande mina pengar. Bravo! Man vill ju gärna veta vad som händer så man tittar väldigt, väldigt noga. Men sen fattar man ingenting. Det var klocka, det var hundralapp, örhänge. Ring. Ihop med dem i ett kuvert. Sen var de borta bara. Ja. Och sen så var de på igen. Helt sinnessjukt.